John Judetti, du kände Pontus Segerström väl. Hur har du tagit beskedet om hans tragiska bortgång? Det är en tuff dag. Det är helt sjukt. Jag kan inte fatta att det har hänt. Det är ont i hela magen. Det är ont överallt. Han förtjänar inte det. Hans familj förtjänar inte det. Det var vår kapten. Det var en fin pappa. Det var en familjeman. Det var en fantastiskt fin människa. Det var en duktig fotbollsspelare. Jag är stolt över att ha känt honom. Och jag lider med hans familj. Och mina tankar går ut i dem. Och hela BB-familjen. Och hoppas att på något sätt vi kan ta bort den här äckliga sjukdomen. För nej, det är inte okej. Det är bara 2 månader sedan lite drygt som han kände av en huvudvärk och åkte till sjukhuset. Och idag så har han gått bort. Hur chockartat det är den här snabba processen. Jag låg och sov. Alex väckte mig och sa John Pontus har gått bort. Jag trodde jag drömde först. Jag fattade ingenting. Så jag snackade med Mauricio Albornoz innan och han sa att liksom att jag var hos honom förra veckan och vi skrattade. Han var lite trött bara, men han var otroligt positiv. Och sen idag, då är han där uppe. Det är sjukt. Har du själv haft någon möjlighet att hälsa på Pontus under den här perioden? Nej, jag har bara haft kontakt med honom via internet och sådär. Men nej, jag vet inte. Mina tankar går ut till hans familj verkligen. Det är inte så mycket man kan göra. Hur minns du Pontus som spelare och person? Som sagt, det är vår kapten, vår ledare. Han var liksom en fantastisk människa på och utanför planen. En grym mittback, otroligt viktig för BP:s alla framgångar utanför plan. Och också för BP:s framgångar och liksom hade alltid något positivt att säga. Kom alltid in glad. Otroligt skön kille. Fin farsa. Grym farsa. Gjorde allt för sin familj. Yeah. Jag tycker synd om alla hans nära och kära. Alla som stod honom riktigt nära. Och det finns vissa som jag vet. Nej, de förtjänar inte att gå igenom det här. Det är hemskt. U21-ledningen erbjuder ju krishantering nu. Möjlighet att prata ut. Är det någonting du känner att du kommer behöva? Nej, utan jag pratar med mina nära och kära. Och de som stod Pontus kanske till och med närmare än vad jag gjorde. Och vi löser det så tillsammans. Och sen så är det bara gå ut och försöka bara kriga. Bara, om jag kan hylla honom på något sätt genom att göra mål eller någonting så gör jag det. Ja, det blir lite som att en chans att hedra Pontus kanske mot Frankrike imorgon på Arena Sval. Ja, men det är så. Varje gång man går ut på en plan ska man hedra dem som har stått en nära som har gått bort. Min morfar, Pontus och så vidare. Liksom alltså, bara för att de är borta så glöms de aldrig utan de finns där uppe och kollar ner på oss. Jag är troende så jag vet att han sitter där på ett moln som änglarna gör och han är en ängel. Niklas Bergkroth var ju lagkamrat med Pontus i BP här. Nu blir ni ett extra stöd för varandra i den här svåra stunden. Självklart, vi är där för varandra också. Ingen av oss kan inte tro att det är sant, men vi är där för varandra och Niklas och jag kommer försöka göra vårt bästa för att hedra Pontus. Men som sagt, det först och främst handlar det om Pontus familj. Att man måste vara där för dem och mina tankar går ut till dem återigen och hoppas att de kan klara det här. Ni har ju en viktig match på fotbollsplanen imorgon mot Frankrike U21-kvalet. Ni måste gå ut och vinna också. Hur lätt blir det att fokusera på en sån sak en sån här dag? Det är tufft självklart, men som sagt, det hjälper inte att gräva ner sig. Utan jag ska försöka kriga vidare här och försöka göra en riktigt bra match imorgon som jag är säker på att jag kommer göra. Men som sagt, det är en dyster dag och det känns rätt att det regnar idag, för det är ingen rolig dag. Till sist vill du skicka en hälsning till Pontus Segerströms familj och BP-familjen. Nej, var starka, stå gärna där. Mina tankar går ut till er. Om det finns någonting jag kan göra så vill jag att de ska berätta för mig. Och fuck cancer. Tack så mycket. Tack.